var två lag med kantstört självförtroende som möttes i Hovet. Bortalaget Skellefteå har tre raka borta förluster, senast 0-5 mot Brynäs. Medan AIK har förlorat sina tre senaste matcher. Efter en bra AIK-inledning så var det ändå Skellefteå som tog ledningen. Halvvägs in i perioden så tar Johan Forsberg tag i saken och sätter 1-0 på egen hand. Efter ytterligare ett bra AIK-anfall så fick vi se domare Sören Persson gå och höra efter med sin videodomare. Han hade uppmärksammat denna situation där man till slut kan se hur pucken är i mål bakom Hadlövs benskydd och AIK fick sin kvitteringspuck. Skellefteå tappade allt sitt spel efter målet och det var AIK för hela slanten perioden ut. 2-1 kom 3 minuter efter kvitteringspucken då Dick Ternström hittar en fri Stefan Johansson på bortre. Och med 3 minuter kvar av perioden så styr Ratislav Pavlikovski in Patrik Nemeths skott och ger sitt AIK en 3-1-ledning inför andra perioden. Det liknar lite förra matchen, vi är lite fel i positionerna och står väldigt mycket att titta på. Där måste vi, ja, det är det vi jobbar på att rätta till hela tiden. Nej, Anders Forsberg var inte nöjd med försvarsspelet efter att förlorat skotten med 17-7 i första. Bättre blev det i andra, men då klev AIKs Viktor fast fram. Men när Daniel Bong hamnade på botbänken så skulle till slut reduceringen komma. Och då var det genom 2 vana poängplockare. Joakim Lindström hittar sin kedjekamrat Mikko Lehtonen som pangar in sitt 20:e mål för säsongen. Yeah, we had a rough start, you know, all the traveling and all, you kind of lose your legs, but I think we got better as the game went and you know, it's one game goal now, so hopefully we get some points here. Målskytt Lehtonen trodde på en ljus Skellefteå-avslutning. Men det tog bara 2 minuter innan AIK genom Kent McDonnell hade utökat sin ledning till 4-2. När repliken skulle komma snabbt, bara minuten efter AIKs mål, så lägger Ivan Majeski upp Christian Söderström för skott. 4-3 sitter bakom en chanslös Viktor Fast och Skellefteå vägrat ge upp hoppet. Och med 6 minuter kvar av tredje så kom kvitteringen. Christian Sörsson gör det bäst själv och sätter viktiga 4-4 med sitt andra mål för kvällen. Men matchen skulle avgöras på straffar efter en sömnig Sadenef. Och det tog hela 12 straffar innan en jämn match kunde avgöras. Och då var det Joakim Lindström som klev fram med en riktigt läcker dragning som grundlurade Viktor Fast. Skellefteå kämpar till sig dagens extra poäng efter en imponerande upphämtning från underläge. Och kanske är det den lilla knuffen man behöver för att hitta tillbaka till sin form man hade i höstas.